Efter förra veckans ganska roliga fiskepass då vi hade upp 36 gäddor i båten så hade vi en massa nya idéer om vad vi ville testa och vad vi ville testa för att se om vi kunde få en större andel lite större gäddor denna gången. För det var ganska många små förra gången. Visserligen hade de lovat att det skulle bli minusgrader under natten, men vi bestämde oss ändå för att ge oss ut eftersom det i övrigt såg ut att bli en fin dag. Men när vi kom fram så blev vi ganska förvånade när det låg is över nästan hela sjön. Men det fanns ändå lite öppna partier längs kanterna så vi bestämde oss för att vi får starta där och sedan hoppas att solen värmer bort resten under dagen. Och medan Peter kämpar på för att ta oss fram genom isen så hinner ni minsann både klicka på tummen upp och prenumerera på kanalen. God morgon Mårten. God morgon Peter. Då är vi här igen i Häckeberga. Häckeberga. Ja, och det är andra gången nu på en vecka kan vi väl säga. Lite andra förhållanden idag eftersom det är 80% av sjön är frusen. Ja, men det är ganska tunn is. Det är 3 millimeter typ. Ja, så men det var ändå så det tog emot med årorna när du rodde. Ja, det gjorde ju det. Ja. Och den förra gången hade vi ett himla bra mängdfiske om vi säger. Ja. Inga jättar, var några par fina som kom upp men överlag små fiskar. Ja, det måste ha varit 3 eller 4 över 80 och med en topp på 90 någonting. Ja. Men det var mycket smått. Ja. Så idag så tänker vi söka sortera ut dem lite större. Ja, men ska vi göra så i början att vi prövar och bara försöka få fisk och se om det är fisk som är igång idag? Innebär det, får vi använda den osportsliga? Den osportsliga får vi använda nu i början bara för att känna av läget. Lite sök. Ja, men sen får vi börja pröva annat för att den var ju bra på mängdfisket. Ja, så vädret är ju fantastiskt. Fantastiskt väder men som sagt kall natt, isen har lagt sig på stora delar av sjön och det vet vi inte hur det påverkar fisket riktigt. Men här är öppet här längs kanten och här, just här där vi la oss så fick vi ju en del på kvällen förra gången, strax innan vi körde in. Så vi börjar här och ser om det händer något. Ja. Yes, då kör vi. Yes. Får vi börja redan? Helvete. Vadå? Klockan är över 10. Är det inte det? Ja, måste ju ha med så som sist. Då blev det ju första kastet gädda ju. Om du minns. Sånt glömmer man inte. Det var ju bra början. Vad sa du att det var grenar där inne? Nej, jo det sa jag. Och ändå var det kanske inte riktigt tydligt. Varför? Andra kastet. Din jävla sopa. Trött jag blev på mig själv. Det ser inte ut som att det var något träd. Ja. Det ser inte ut som att det var något träd eller något, men det var det väl bevisligen. Ja, under vattnet var det. Frågan är om jag ska pröva att dra bara. Ge den chansen så får vi köra in och förstöra detta stället. Okej, men att dra så här när man har en sån här liten båt. Det är att båten flyttar sig ju. Jag kan lika bra fiska nära trädet om vi ändå ska in. Jajamän! Ja. They're alive. Då vet vi att de är här idag. Och spelar dragspel. De är huggvilliga. Munspel menar du? Eller? Ja, vad sa jag då? Dragspel. Märk inte ord. Det är ju viss skillnad om jag... Hör vad jag säger, hör inte vad jag... Eller hör vad jag menar, hör inte vad jag säger. Har du tagit fram en tång till mig? Nej, allting får man göra själv. Har du rott in mig så jag kan ta loss mitt bete då? Nej. Vi är väl här för att fiska, vi är väl inte här för att ro båt. Håll upp den mer så. Där ja, med blänket. All right. Och på den osportsliga. Ja, men nu var med en sån som kollar så att här är fisk. Ja, men det är helt rätt. Det måste vi göra i början. Ja. Vad ska vi nu göra, Mårten? Nu ska vi köra och hämta mitt bete. För att du ska tvunget förstöra det här fina fiskeplatsen med botten.
En stycken död gädda. Du kan ju om du vill. Ja, en sån fin motljus. Tafsen. Farfargrepp. Löp om handen. Ja. Stänger du av? Nej, det var väl din som. Ja. Och så klick på den. Känns det bra? Det känns mycket bra. Vi gör ganska många kast på varje ställe, men det är precis som att det bara står en gädda på varje plats. För när vi byter till plats nummer 3 så har jag en stöt i första kastet. Och detta är liksom tredje kontakten vi har den här dagen. Det är inte så att det nappar i varje kast. Men sen händer inget på många kast förrän jag testar med en rödjig. Men det märks ganska tydligt att fisket är betydligt långsammare än förra veckan och att vi kommer att få kämpa för varje fisk. Den lyfter man ju, den bröstar man in. Vad sa vi? Vi skulle fiska större idag. Ja. Ja, det va? Ja, men då är det för, kanske man ska ha större bete. Och inte få någonting med. Ja, lite så är det väl. Längs kanterna så finns det öppet vatten en bit ut. Så vi följer kanten för att kunna ta oss bort mot det område där vi hade allra bäst fiske förra gången. Det är bara att ta sats. Sen gäller det att hålla ner årorna också så inte de hoppar ur. Ja, det är det största problemet. Men på de ställen som ligger i skugga så ligger isen helt. Och där är till och med lite tjockare isen på andra ställen. Och sen när vi äntligen kommer fram till de små vikarna så kan vi bara konstatera att de är täckta av is. Jag testar ändå ett par kast för att se om det skulle gå att hetsa en gädda att attackera genom isen. Det hade ju varit ascoolt. Och vi kommer till Heta viken. Heta viken. Det var bra sist. Vi ska se om vi kan lura upp dem och hugga igenom isen. Popper. Det är en enda som vill upp och ta den. Det skulle kunna vara en liten skogsmus som har förvirrat sig ut. Sen nere i andra änden av sjön så hittar vi till slut lite mer öppet vatten. Och även om det bara är knappt 1 meter djupt och termometern visar 3,3 grader så är vi glada att äntligen ha hittat lite vatten att kasta på igen. Ja, det här är ändå lite att fiska av. Jag fattar, men som vi sa innan, varför är här inte fruset? Yes. Den känns rätt okej. Ja, den ser okej ut. Oj, ja det måste vara en av dina största. Idag i alla fall. Ja. Ja, så jävla stor var den inte. Den känner stor i krokningen. Det är krokningen som är det viktiga. Vad är min sån sittkudde? Den har du lagt här bak. Sa jag att den var stor? Va? Sa jag att den var stor? Ja, det hörde jag i alla fall. Då hörde du fel. Det var ju fish i alla fall. Det blir klick på den. Hur går det med dina stora betor förresten? Ungefär lika bra som mina. Ja, men nu sådana här dagar får vi nog vara glada att vi får något. Jaha, är det platsbil? Nu får vi snåla på ytan, det ser du. Öppet vatten är det inte oändligt av. Nej, vi får göra några sådana inspektionskast då. Ja. Så jag skickar ut min chat-tease med escape-kameran monterad
Och nog står det en gädda där, men den verkar helt ointresserad. Det verkar som att det är färre gäddor inne på det grunda vattnet denna gången. Om det sen beror på att vattnet är kallare eller på att vi skrämt dem när vi kommit krasande genom isen. Det är svårt att säga. Men det verkar även som att de är mer inaktiva den här gången. Nej, sista kastet, sen får vi flytta. Ja. Vinkar lamporna blått. Den där är igång och filmar dig så du kan fånga fisk precis när du vill. Precis när jag vill, okej. För jag måste veta det. Är du djupare här eller? 0,8 meter, ännu grundare. Så att detta är det grundaste vi har fiskat idag tror jag. Och se här. Ingen is. Konstigt. Nej. Jag trallala. Och det kan man ju fundera på. Det var ju is där i de vikarna där vi hade bra förra gången. Och de är ju också grunda ju. Kan det ha att det har ju inte blåst heller. Jag tänkte om vindar och sånt och puttat kallare vatten på något vis. Jag vet inte om det är att det är sumpiga liksom håller värme eller avger värme till och med kanske. Att det är sån dybotten. Har du tagit där mot udden? Nej. Gjorde jag det nu. Outforskad mark. Jag kanske ska göra några kast med en annan en sån swim. I annan färg. Mm. Du kan få slänga hit en fettodöjning. Oj, vad hände här? Hoppsan! Precis när du... Står och gnäller. Ja, du gnällde upp den. Ja, det var det här med att fiska större gäddor. Mm. Nu har vi bevisligen misslyckats. Ja. Var är nu den? Where is my tongue? Den sitter där den ska. Fan. Ja. De har du på dig. Precis. Ja. Har du fått med den på film? Har du bra upplösning? Är det för dålig upplösning så blir den bara 1 pixel stor. Ja, det var sista kastet nu för mig här. Ja, jag också. Jag ska starta upp den jäveln och se så att den kommer igång. Annars får vi äta mackor från dig. Oj! Var det fish? Ja. It's a hugging period. Hugging. Hugging. Nu måste vi kramas. Den tog du ute på frivatten. Ja, men du ser skummet där jag kastar bort det. Mm. Och det verkar som de är mer hagalna i de här jävla swimmen. För de sitter, det är dagens största. Är det inte det? Ja. Jo, det är nog. De sitter alltid lite mer våldsamt krokade. Ja. Mm. Ja, bra. Och vi får 3 här. Det är bästa stoppet hittills, Peter. När vi rodde tillbaka försökte vi ta samma väg som vi kommit eftersom vi redan brutit isen där. Men det var svårt att pricka den lilla rännan och till sist hamnade vi i valet och kvalet om vi skulle ta samma väg som den blå båten kör. Det vill säga den vägen vi körde ut på. Men den är mycket längre. Eller så skulle vi bryta ny is och ta oss fram den kortaste vägen som den röda båten kör. Vi valde att bryta ny is, vilket vi ångrade efter ett tag. Men till slut kom vi fram och under tiden så slog vädret om och det blev dimmigt. Vi för en oviss kamp mot Om vi ska... kung Bore. Om vi, ja. 1,6 meter. Ja, okej. 3,3 grader. Mer info jag behöver för att justera min utrustning. Svaga vindar. Korven var god. Korven var god. Fan, du är redan på ditt andra kast. Här står jag. Har du hjälpt, tycker du? Kör du den osportslig nu?
Ja, den stora. För jag vill ha stor fisk. Satan vad bitigt det blir nu. Så är det stora vemodet. Rullar in. Rullar in, ja. Ja, fan vad det låg en gren där inne. Ja, men inte redan där väl? Va? Inte redan där väl? Det var väl där inne vi var och rodde. Och hämtade den. Här är det 2,3 meter. 3,4 grader i vatten. Vad vet vi om det som sticker ut där? Fortsätter det namn? Nej, jag tror det är 2 lösa stubbar, att det är grundar där, men jag minns faktiskt inte. Jag fick ju en i viken efter det om jag inte minns fel. Fish. Fish on. Ni ser här, stora bete, stor fisk. Det är ju tydligt här. Men det ser ut som den pekar upp i luften. Men där är den. Då är det klick. 7. Där satt mig själv igen. Jävlar. Va? Nu har jag ingen. Fisk igen? Ja. Vad är det som händer? Huggperiod. Bytte du bete eller något? Nej, jag körde en nysportlig stora. Han krokade i sidan. Det var en av dagens bästa ju. Ja, den kändes... fan. Farfar. Ja, får bli det. Så kokar den där istället. Ja. Ja. Stort bete stod gädda. Samma bete på den förra och hälften så stor. Då är det klick igen. 8. Här kastar jag ut och landar ganska nära land. Betet får sjunka till bottnen, men efter bara en 5-6 vevtag så ser man en gädda som är intresserad. Gäddan verkar följa lite på avstånd, men varje gång jag gör ett vevstopp så kommer den i kapp. Flera gånger gör den utfall mot betet. Hade den huggit om jag bara hade låtit vevstoppet vara 1 sekund till? Jag har försökt räkna vevtagen och uppskattar det som att gäddan simmar efter i cirka 20 meter innan den hugger. Så det är inte alltid ståndplatsen är samma plats där den hugger. Oj! Oj! Den tog du lite sådär i mitt emellan, eller? Ja, jag har inte vevat in mer än 2 vevtag. Så kan du själv räkna ut hur långt bort den var. Men det var ju lite kul. Är det huggperiod nu? Aj, killpåse. Klant. Oj. Det är kul att du hade med kamera också. With camera. Så det är inga... Jag ska pröva här längs iskanten då. De kommer fram där. De står i skydd under istäcket. Skydd från vad? Glada? Örnar.
Tror du inte örnen dyker igenom isen och plockar dem? Nej, det har du i sig rätt i. Det var precis som det var en mini-huggperiod där. Ja. Kan ju inte vara en slump. Eller? Tycker inte det. Inte att det kom så 3 stycken på ganska... För så plus ett missat napp. Eller 2 till och med. Ja, jag hade ett misstänkt där början innan. Bra fart där när man drar ankar. Man får ut rätt bra fart på båten. Bara så snabbt har de inte gått på hela dagen. Då bör du inte över dig. Se om han står kvar. Close one. Vad fan? Jajamän. Han stod kvar. Ja, men... Så. Då blev det klick igen. Det var nummer 10. Det var det? Mm. Ja. Ja, så lite mat i magen. Mm. Jag tror inte det kan stå någon där ut mot iskanten. Varför skulle de inte stå där? Men det är följare. Var det? Här, ja. Det var en sån liten, men det var en follower. Det är ändå plus. I kanten. Det var precis så när jag skulle lyfta upp så kom han och hade munnen öppen, men han vände. Hade munnen öppen till och med? Det brukar de ha när de ska hugga in. Det är lättare att få in betet i munnen. Var det en iskantgädda? Ja, man vet ju inte hur länge den har följt efter. Den osportsliga har inte varit lika osportslig idag. Även om det väl ändå är den som har levererat mest nu här på slutet. Ja. Fast jag är ju sämre på att byta bete hela tiden som du. Jag är nog bättre på att experimentera lite. Ja. Och konstatera att det lönar sig inte. Ja, det är rätt svalt om fingrarna får jag säga nu. Ja. Men så är det. Och vad gäddfiskar vid denna tiden på året? Hur tror du det var förr? Ja. Är det bättre tror du? Du får lov att börja, Peter. Jag får det? Okej. Var artig och vänta. Kostnaden sitter och trasslat och så. Då är det sista stoppet här. Som vi kör idag. För nu blev det svinigt kallt när dimman kom. Mm. Det nappar ungefär lika dåligt som det har gjort hela dagen. Det känns inte som att vår plan med att fånga en massa stora gäddor blev så bra. Massa stora också dessutom. Sa vi inte det? Nej, så Vi kanske bara sa stora. några stycken. Eller bara stora. Bara stora. Ja, vi får ta det en annan dag helt enkelt. Har du för skalle på den? 15? Ingen skalle alls. Aha. Skallfri. Skallfri? Då blir det mer häng i luften. Ja, inte i luften kanske, men i vattnet. En rakt ut i frivattnet, gädda. Fishan! Men du, detta var inte något hugg. Det var mer en smygning skulle jag vilja säga. Ja, han sitter väl i hakan. Så den räknas inte. Den ena kroken sitter väl klockrent i flabben. Jag drar dig bara i benet igen. Nu kunde han släppt. Jigg här tycker jag. Han får ett till där. 11. Eleven. Mm. Men... Vi har gjort 30%. Va? 30% av vad vi tog sist. Japp. Väldigt långsamt fiskad längs botten. Oj, här är en följare. Kolla, såg du den? Ja, jag såg den. Jag hade någon sån stöt. Flupp.
Nej, Peter, jag tycker det är dags Trycka på stopp. att göra Sista kastet. Sista kastet. Jag ska ta den du... Det är viktigt var man lägger det kastet. Jag la det där på gammal beprövad mark. Ja, där vet vi finns en till. Nej, vi sparar den här sjön till det blir plusgrader. Ja. Och då kan det vara jävligt roligt. Då kan det vara roligt. När man kan fiska Där man vill fiska. på lite fler ställen. Ja. Vi var lite bakbundna. Lite bakbundna till isfria platser idag. Som kanske utgjorde 5% av sjöns yta. Det ska man inte förakta. Nej, dagens fisketur blev inte alls som vi hade tänkt oss. Men nu kanske du vill se en annan film där jag testade undervattenskameran första gången för cirka ett år sedan. Eller så vill du kanske se någon annan av filmerna här på kanalen. Det ser ut lite så som Darth Vader-mössa den där. Hade han mössa? Ja, men...